Vad ska vi hitta på för taktik för dagen då? Nej, man kör i grund. Bete vattnet. Ja. Fånga fisk. Första klart. Alltså den här magen skojar inte bort alltså. Vi åkte ut lite tidigare, eller de andra har inte kommit ut än och första kastet började ganska onekligen ganska bra. 109 cm och 9 kilo blankt. Inget PB, men en sjukt jävla fisk. Alltså den här magen är enorm. Nu ska vi simma hem. Tackar för fighten. Ses vi en annan dag kanske, hoppas vi. Åh, skönt. Inget PB, men... Ah, fy fan vilken gädda alltså. Det är så jävla värd det där också. Det är så jävla värd. Kämpat i flera dagar. Wow. Dragit 90 fiskar, varit så nära 100. Och nu får Linus sätta den. 109 cm. Alltså, vilken start på den här dagen. Där gjorde du jävligt bra, min vän. Tack, min vän. Jag slänger på en isfylld jig i snaskarösen. Tänker att det här borde de vara huggvilliga på. Första kastet är gjort. Jag kör sådär då, då kan vi kasta. Jajamän, kör nu. Här högg det i kan jag säga. Oh, jag ser hur den kommer där borta. Jag ser hur den kommer. Det här är en bra gädda. Det här är en bra gädda. Ja, den är inte jättelång, men den är fet. Oh! Bra hovat! Oh! Ja, det kan viktmässigt kanske. Nej. Tror inte. Nej. Den är fet alltså. Ja, den är kort, men den är... Oj. Ja, den är grov alltså. Den har let. Ja, den är ganska skadad. Nej, han är inte ens viktig alltså. Lite till. 88 igen. 87. 87. 86. 86. 4 kilo. 4 kilo. Ja, helt okej. Första fisk för idag. Ska vi simma hem igen. Så där då. Då kör vi. Första kastet på näst sista dagen. Se om man kan plocka någon. Liten parvel. Det hjälper dig hova. Eller kan du ta den för hand? Kul! Då har vi fått en varsin nu. Båda nu. Där, lite mindre. Ja, den var fin i konditionen. Väldigt fint. Den får simma hem. Jajamän. Hela större. Ja. Niklas? Här. Ja, står vi här. Kastar på en grynna. Får vi se, vi har det andra gänget i båten där borta. Jag tror de har dragen 3-4 fisk på deras grynna. Men hittills har vi inte haft någon kontakt, så om vi gör något fel eller om de bara inte står här, det får vi snart reda på.
Jag håller ner, jag håller ner. Och när han kommer här, ja, man. Om det är bättre, så ta han där och så, mot dig. Ja, man. Ja, det känns tungt alltså. Ta det lugnt bara. Det känns tungt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Han är okej. Okay. Han är... Igen. Typ samma size. Som det förra, tror jag. Snyggt Linus! Nej, samma som förra. Ja, men ändå det... Nej, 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 nej. Hörde du? En till. En till. Men fire! Det var... Jaha. Han är krokad på utsidan, det är fan. Håll han lite ben, gör sådär. Så kan de se ut. Smacka i ordentligt. Tack för en rolig fight. Bye bye. Här. Liten men naggande god. Liten men naggande god, det var kul. Riktigt kul. En 75 kanske? Ja, kanske. Där omkring. Då har vi glidit ner till en annan grynna. Vi ser en gryntopp med ganska mycket stora stenar som ligger precis i ytan. Plus att vi har en liten ö här framför oss. Så att vi tar några kast här också. Och vi gör så idag att vi byter position ganska ofta. För att gäddorna har kommit ganska tidigt. Ingen idé att ligga liksom och nöta på grynnorna. Utan vi kastar av dem ganska fort. Byter lite vinklar på grynnorna. Så väntar vi på att huggen kommer. Jag tar ett kast här nu på nya stället. Får vi se. Så kom fram. Nej, ja, snurra va eller? Snurra. Vi hovar inte va? Eller? Nej. Det är jätteliten heller. Vad fan, han sitter bra. Ja, det är lättare. Han sitter fast krok. Det är helt onödigt att hova. Han sa. Va? Exakt. Har du fått långt kast ner mot lilla ön där. Så högg den här på. Big shad, spotted bullet. Fin. Ska ni kolla grabbar eller är det så här ni fiskar eller? Jag skickar den till er då. Det är betesfisk. Ja, jag tror det. Sik eller något. Står fyra där. Står fem där. Fem fiskar upp i båten. Då blir det lite, tänkte säga lunch, men det blir det inte. Det blir lite middag här nu. I ett vindskydd. Det blir en rokad i båten. Så Niklas kommer få över tillsammans med Sosse. Och jag och Fredrik. Och ska vi fiska av en större vik med lite grynpartier och lite gräs. Där vi har varit i kontakt med stor fisk. Så att... Det är planen för eftermiddagen. Hoppas vi att vi drar några mer 100 fisk idag. Är vi igång efter middagen? Jag låter Fred ta första kastet här. Han väljer att kasta där. Då kastar jag bredvid. Jag fortsätter med min busterjörk. Jag hade ju väldigt bra fiske här på min busterjörk. 3 över 93 cm. Och Fredrik fortsätter med sin isfilig.
Den andra båten ligger precis bredvid här, så vi kommer fiska av det här grynområdet tillsammans. Kasta upp mot de grunda partierna och hoppas att gäddorna står kvar här inne. Det blåser ju ut idag. Sist vi var här så blåste det mer in. Och det är sjukt mycket sten här. Det är stora stenar som sticker upp i vattnet. Det är grynpartier och ja, det är mycket struktur här. Och gäddorna verkar gilla det skarpt. Så nu hoppas jag att vi drar en fin fisk här. Så det är ju liksom mellan de här grundkanterna som vi har fått. Ja, för vi bara kastar så här och sen typ när man träffade rätt, det var ju liksom 2-3 vevtag som bara dog. Jag hade världens följe här precis, stack ner. Åh, vi har stått och sagt att det känns ohett just nu, men så ja, plötsligt så kom man från djupet. Så där då. Kläm den här rackaren på. Argsint. Han steg ifrån botten, följde min MacRubber. Ska mäta den lite snabbt. Åttiofyra. Riktigt fin kondition på de här alltså. Sög i precis bredvid båten. Så att den här ska få simma hem. Tack för en god fight. Det där behövdes, för vi har haft lite segt här nu efter lunchen. Kastat av väldigt många grynnor. Testat många platser. Men nu högg det i. Så det var kul. Så där då har vi gått i land. Vi har lagt till båtarna här vid den här sjön. Vi ska fiska här imorgon. Vi har haft lite trögt fiske hela dagen. Men vi är ändå nöjda över att 109 klippte där på förmiddagen. Det var ju tyvärr inget PB för Linus. Men stor fisk i båten. Det höjer alltid stämningen och det är riktigt roligt tycker vi. Vi kommer lägga hela dagen här imorgon. Kanske till och med ha med oss abborreprylarna om vi känner för att dra lite abborre. Det är vår sista dag på den här resan. Så vi ska göra så gott vi kan för att få så mycket fisk som möjligt. Och jag vill lyckas dra ett PB. Tumma gärna upp det här klippet en extra gång. För att ni hoppas på att jag ska dra ett PB till nästa film. Börja prenumerera på kanalen om ni inte gör det redan. Skitfiske på er allihopa. Let's fish!